Det är krig mellan Israel och Hamas. Idag ska vi prata om ett av systemen som Israel använder för att skydda sig mot raketer och artilleri skjutet ifrån bland annat Hamas områden. Iron Dome heter det systemet. Jag heter Max Willman, tidigare stridsplot på i gripen och nu kör vi. Och Den här Intel-briefen handlar ju då om det här systemet då som Israel kallar Iron Dome. Och Det är ju en anspelning till att det är ju som en sköld då, eh, som ska skydda mot eh, raketlagartilleri skjutna från då Gaza Remsan, Västbanken och eh, södra Libanon framför allt. TLDR, eh, too long, didn't read. Så det här blir ju en liten brief om eh, det här systemet. Det kommer naturligtvis helt baseras på öppna källor. Men det finns ganska mycket information där ute som gör att vi kan få en ganska så bra bild. Vad är det för någonting? Det är ju ett bad system Ground Based Air Defense, alltså ett markbaserat luftvärnssystem. Men istället för att skjuta ner flygplan och helikoptrar så är det inriktat mot att skjuta ner då raketer och artilleri upp till 155 mm storlek. Alltså en typisk grovt haubitsskott. Och det är väl svårt att tänka sig att Hamas eller andra grupperingar har någonting grövre än det. Och de har ju då skrivit då att det är mot short range rockets. Och short range i det här fallet det betyder ju liksom inte kilometer utan det betyder ganska många mil. Det är typiskt olika typer av raketlatteri-raketer som Hamas och de här andra grupperna använder för att skjuta på Israel. Det vill säga att de får då enstaka raketer som de sätter antingen och skjuter i salvor eller en och en med olika typer av hemmabyggda system. Då för att skjuta in dem. Long range och mid range rockets, då pratar vi om kryssningsrobotar mera som de inte har tillgång till just nu. Utan det är typiskt raketer som kommer in, så att säga, i en ballistisk kan vi väl säga, bana. Det vill säga att de skjuter dem och sen har de impuls och sen fortsätter de och sen så faller de ner. Dem. Och artilleri är samma sak, så det är inga typer av system som liksom guidar fram utan det här är helt enkelt baserat på att de här hoten fortsätter sin parabel ner i målområdet. Här har vi lite bilder på systemet, ner till vänster ser vi ju då en stillbild ifrån ett antal av de här raketerna skjuta. Och vi ser då de här vertikalt nästan, i princip vertikalt skickade raketerna, förlåt, luftvärnsrobotarna från Iron Dome som går upp här uppe på hög och sen så då ska de åka in och spränga de här raketerna och helst ska de ju spränga de här raketerna utanför tätbyggt område så att inte splittret då ramlar ner. Men även om splittret ramlar ner över en stad så är det betydligt mindre risk än om en raket då skulle slå ner i stan. Till höger har ni då en sån här launcher baserad på ett lastbilsflak. Vi ser raketen, luftvärnsroboten, komma upp här. Vi ser också att de har ganska många, 20 stycken enligt uppgift, då, Så fem rader med fyra robotar per sån här launcher. lite här. Här har vi också en, en principskiss på systemet. Det vill säga här har vi då raketer som är på väg ner då i en israelisk stad. Vi ser det här radarsystemet som har detekterat de här raketerna. Och vi ser eh, de här olika launchers som skjuter ut de här eh, luftvärnsrobotarna för att spränga de här i luften, alltså intercepta dem, genskjuta dem. Och här har vi då den här kommandocentralen som styr hela förloppet. Men om vi går in på de olika delarna, det är ett ganska så ja, basalt system på det sättet. Alltså det är tre huvuddelar, det är en radarstation. Den ska ju hitta då, eh, de här olika raketerna och kategorierna som skjuts. Eh, och den ställs ju in då för att eh, siktas in mot, mot ett område som den ska skydda. Där det kan komma raketer. Det är ett kontroll, en kommandocentral eller kontrollcenter. Lite svårt att hitta på öppna källor hur pass mycket av det här som är automatiserat. Man får väl anta att inmätning och beräkning är ganska automatiserat men att det kanske finns en human in the loop ändå någonstans. Eller om det är fullt automatiserat. Det är, ja, där de tvistade lärdet så att säga. Det kanske också vara så att man kan ställa det här systemet i olika moder helt automatiskt eller att det är en human in the loop. Jag skulle tippa på att det är något sånt. Och sen då launcher med ett S, alltså det plural. Av uppgift ska det kopplas, kunna kopplas flera stycken sådana här luftvärnsrobotbatterier per eh, luftvärnsrobotsavskjutningsramper av, per system. Och innan vi går in på de olika systemen så var snälla och ge mig en like. Och där har ni tummen och prenumerera på kanalen och dela igen den här videon med någon annan som kanske är intresserad av att läsa om det här. Radarn då, en markbaserad radar som du ställer ut. Den här kan transporteras på ett vanligt lastbilsflak och rullas av. Och sen så ställer man upp de här på de här benen. Ni ser också en israelisk soldat här bredvid. Kommandocentralen här i bakgrunden. Lite stöttningar. Behöver naturligtvis elförsörjning, ganska kraftig sådan med tanke på att den behöver kunna sända ut konstant och de här är igång dygnet runt på flera olika ställen runt om i Israel. Ja, en AESA-radar i princip och den kan ju också fysiskt snurra runt samtidigt som att aesa möjliggör att, att du kan scanna ganska så snabbt över horisonten. Och Vi ser ju här också att den är väldigt, väldigt, lågt monterad. Den står inte på någon form av torn eller liknande, men det behöver den heller inte göra eftersom den ska plocka upp då raketer som kommer från marknivåskjutet in mot ett område den här är tänkt att försvara. Så att det funkar alldeles utmärkt att den är placerad på det här. Naturligtvis vill du inte ställa den här bakom något berg eller liknande, utan du vill ställa den på en höjd ändå. Men det finns inget, inget större behov av att skicka upp den här på någon, någon högre höjd. Så en sån här radarstation är det då enligt uppgift per batteri. Ja, kablarna är ju till kommandocentralen, elförsörjning med mera. Kommandocentralen det är i princip en sorts container. Där elektroniken finns för att beräkna de här genskjutningsuppdragen, intercept. I det här fallet så är den monterad på en lastbil men den kan också monteras på andra lastbilar. Det behöver inte vara precis det här lastbilsystemet. Det är många nationer som är intresserade av det här systemet så att den kan monteras lite var Det är det som är fördelen med såna här containerbaserade lösningar. Kan ju också naturligtvis ställas på ett skepp om det skulle vara så. Det verkar finnas operatörer i här men som sagt spekuleras om det finns både automatiskt och halvautomatiskt system här inne. Men operatörerna kan sitta här inne. Och vi ser ju fläktar för att liksom kyla utrustningen här i öknen också. Och sen då de här avskjutningsramperna för luftvärnsrobotar, launchers då på engelska. Vi ser här att det är 4 gånger 5, så 20 per sån här och enligt uppgift då 3 till 4 såna här per batteri. Eh, och det gör ju att vi kan skjuta då mellan 60 och 80 eh, luftvärnsrobotar och eh, då alltså bekämpa 60 till 80 luftvärnsrobotar innan vi måste ladda om. Eh, de här eh, har inte tillräckligt sitta en, en bra tid på hur snabbt det går att ladda om de här. Eh, om det här bara är att byta hela kassetten eller om man måste byta robot för robot. Jag skulle misstänka att det går ganska snabbt att eh, ladda om de här sten. I det här fallet så har den ställt ut mitt ute på, eh, ja, ser ut som eh, mitt ute i ingenstans i princip. De har satt upp någon typ av byggstaket runt bara och ni har någon operatör eller vakt som står här också. Eh, de har också då eh, vanliga eh, byggbelysningar höll jag på att säga, men så att, att det här är liksom system som du kan flytta runt väldigt snabbt så att om du har stått på, länge på ett ställe. Det kan finnas, kanske finnas någon form av markhot från eh, sabotage och liknande så kan du flytta det här väldigt snabbt och enkelt. Ja, Fina vet inte exakt var de har ställt de här. Eh, vilket ju är en stor fördel. Och som sagt, det här är också någonting som bara rullas av och på på, på vanliga eh, rullflak. Och om vi tar då och tittar på, ja vad ska vi säga, battlespacet här. Eh, lite svårt att se själva gränserna här men vi har ju Israel, eh, vi har Gazaremsan här som ju är i fokus för det som händer just nu. Eh, Gazaremsan är inte särskilt lång, vi pratar eh, kanske 3-4 mil i längd, ganska tätbefolkat. Eh, sen har vi då Västbanken eh, runt här eh, med Jerusalem här. Eh, vi har gränsen till Jordanien här. Förlåt, jag ska backa. Och här uppe då eh, så har vi ju eh, gränsen emot eh, eh, Libanon också. Eh, men om vi tar nästa karta då eh, som vi tittar på lite. Och mäter ut då, Det här systemet är inte öppna källor, men jag ska aldrig lita på öppna källor när det gäller räckvidd. Men mellan 4 och 70 km bedöms det här systemet ha som räckvidd. Jag har inte fått någon uppgift om hur långt ifrån man kan ställa de här launchers ifrån kommandocentralen men misstänker att det ändå är minst ett par hundra meter. Men om vi tar ett enda sånt här Iron Dome-system och ställer det i punkten här och då har vi 70 km ut till kanten på Gazaremsan och vi har 70 km ut i princip till gränsen mot Västbanken mot Jordanien. Det innebär att ett sånt här system då i princip har en täckning på, ja om vi tänker oss en bubbla här, nu är det inte så troligt att det kommer skjutas raketer från havet, men det kan ju ske. Men med ett sånt här system så skulle man i alla fall kunna täcka in hela Gazaremsan och en stor bit av Västbanken. Sen så vill man naturligtvis placera de här launchersarna. Helst i den tänkta anflygningsriktningen på de här raketerna och artilleripjäserna. Så att antagligen har man många system och som sagt vi pratar om de här 60-80 lufthandsrobotar per batteri. Vi vet ju att Hamas enligt sin egen uppgift sköt 5000 raketer. Jag tror att jag hörde någonstans att det var ungefär 3000. Men åtminstone kan vi anta att det var ganska många fler än vad ett batteri kunde hantera. Så att man behöver ju många batterier om man ska kunna ha någon högre p-kill på en större del av de här raketerna. Så att det gäller att ställa de här då på några olika ställen där de skyddar olika typer av bebyggelse. Så att naturligt är ju att man säkert har ett antal system runt Gazaremsan och sen så har man ändå ett antal system runt Västbanken och även mot gränsen mot Libanon. Då. Och de här vill ju då helst sköta sin bekämpning utanför byggt område så att du vill ju stå emellan hotet och det du skyddar. Det gäller ju i princip alla luftvärnssystem. Men den här kartan är mer för att visa på att man behöver inte räckviddsmässigt så många system. Sen så behöver man kanske ha många system av kunna hantera olika sådana här mängd då istället. Ja, det är inte några stora avstånd nere i Israel, Västbanken, Gaza som vi ser där. inte många mil alls. Gasremsen är ut typ som en tredjedel av Öland. Eh, om vi tar då en, ett typiskt stridsförlopp. Eh, vi ser eh, luftvärnsroboten här nere. Eh, så det är 20 sådana här då i en sån här launcher. Eh, steg ett är ju att den här radarstationen den är igång hela tiden. Den detekterar då antingen eh, en eller flera då inkommande här missiler, raketer alltså, eller artilleri. Och som sagt, det stora fördelen med det här systemet är att det hanterar ju då ganska så enkla mål, om vi ska kalla det. Alltså, de skjuter alltså och sen så går de i sin parabel. så att du kan räkna ut väldigt enkelt var de kommer träffa. Eftersom du ser var de kommer ifrån och kan följa dem och göra så att säga, beräkningar var det kommer slå ner. De här typerna av raketlateri ändrar ju naturligtvis inte sin bana. Annars hade man ju behövt ha ett betydligt mer avancerad beräkning. Men här kan man ganska enkelt beräkna ut var. De här granaterna som ner och det är precis så som till exempel vårt egna radarlokaliseringssystem ARTHUR fungerar fast tvärtom. Det är så att vi vill hitta avskjutningsplatsen och det kan naturligtvis det här systemet också göra. Så man kan börja bekämpa den som skjuter också. Det är, så att det är ingen jättekomplex matte som behövs där. Men radarn hittar då någonting som skjuts upp ifrån något område. Den kalkylerar då med hjälp av kommandocentralen var den här projektilen, raketen ska slå ner. För har man räknat ut att den här ska slå ner i öknen, det vill säga utanför bebyggt område, så kan man ju då naturligtvis med fördel välja att inte skjuta en dyr luftvärnsrobot på den här raketen som är betydligt billigare än luftvärnsroboten. Det vill säga att mycket av det här kommer handla om att vilka inkommande raketer som man inte ska bekämpa. Och eftersom de här oftast då, de här raketerna, skjuts med ganska låg precision så att de gör ju bara en beräkning, de ställer det på någon form av egen svetsad metallramp så är det ju många som inte kommer att träffa tätbebyggt område utan de kommer att slå ner i öknen och då vill man ju inte skjuta robotar på dem. Men om man ser då att man räknar att det är en hög sannolikhet att en sån här projektil då kommer att slå ner i det skyddsobjektet som man har då, säga tätbebyggt område, en militärbas eller liknande. Då räknar man ut också hur man bäst ska kunna sluta ut den här och eh, också så, sånt som är svårt att hitta eh, på öppna källor. Men man vill ju helst genomföra den här bekämpningen eh, så att den sker över ett obebyggt område. Så att man skjuter ner, spränger och får splittret att landa ner över öknen. Då. Och sen så Fire Rocket har jag skrivit här, men det är ju eh, alltså missilen, eh, roboten, luftvärnsroboten som man skjuter då eh, mot den här kalkylerade eh, interceptpunkten. Eh, några sista ord då. Som sagt, vi var inne på det lite. Ungefär 100 000 dollar per missil, alltså ungefär en miljon svenska kronor per sån här luftfärdsrobot. Och Hamas raketer eller att ligga något, det kostar naturligtvis inte så här mycket. Det vill säga att man vill skjuta så få som möjligt och det är viktigt att man kan räkna ut vilka man kan ignorera så att säga. Så även om det här är ganska billigt jämfört med till exempel ett Patriotbatteri eller liknande så är det ju fortfarande mycket pengar. Och om vi räknar då att Hamas sköt kanske då 3000 raketer här under händelserna här i helgen. Ursäkta. Så ja, även om oavsett om hur många procent man tror slår ner kan slå ner i tätbyggda områden så innebär det att det är ett ganska dyrt lopp att skydda. Hittills så hävdar man att man har skjutit ner med ett par tusen av de här raketerna. Och med så här mycket pengar så inser ni att det är ganska dyrt. Israel får ju ganska mycket finansiellt och ekonomiskt Eh, i stöd från eh, USA, annars hade det kanske varit svårt att hantera. Då. Men det har lyckats ganska bra. Eh, däremot så är det ju väldigt osäkert än en gång på öppna källor hur pass många procent som man lyckas eh, skjuta ner. Eh, man har ju all anledning i Israel att eh, naturligtvis överrapportera det här, att det är ett fantastiskt system eh, just för att motståndaren inte ska fortsätta med det här. Eh, det vill säga att bara att man har det här systemet gör att Moskva kanske överväger eh, övervägt inte ens använda eh, då raketer och, och eget artilleri. Eh, så att, eh, ISL har ju allt att vinna på att överdriva effekten på det här systemet. Men eh, enligt uppgift då över tusen, eh, många tusentals raketer nedskjutna totalt sett under förloppet. Och det har funnits ungefär till 2011. Jag tror. Vi kan få slut på robotar, som sagt. Hamas, 3000 raketer fanns det uppgift om. De själva hävdar 5000. Ett batteri då mellan 68 robotar. Och även om bara en viss procent slår ner, ska slå ner och beräknas slå ner i eh, tätbyggda så innebär det att ett batteri inte läcker långt här när fienden taktiken passar och skjuter salvor med sina raketer. Eh, den viktigaste effekten tror jag då är den här psykologiska effekten som finns i bosättningar och Israel, att man har ett system som skyddar dem. Eh, så även om man har då eh, kanske andra system som funkar ännu bättre, så såsom eh, luft, eh, flyglarm, motsvarande eh, skyddsrum, eh, att, man, att man tar skydd. Så, så ger det här en psykologisk effekt på den egna befolkningen och på motståndare som man inte ska underskatta. Så. Den effekten ska vi verkligen inte underskatta utan den, den ger mycket. Men eh, jag stannar där. Det var det jag hade om den här Intel-briefen om Israels luftvärnssystem Iron Dome som ju då är tänkt att skydda israeliska bosättningar och militärbaser mot raketer och det avfyrat från Gaza, Västbanken och södra Limanon framförallt. Eh, som sagt, stanna där. Ni får gärna ge mig en like på videon för alla algoritmer där ute. Eh, prenumerera på kanalen, ring i klockan så får ni notifieringar när jag släpper nya videos. Ni får jättegärna anmäla er till mitt nyhetsbrev här nere också. Eh, jag håller på att eh, lägga ut mina e-böcker. Eh, e ni eh, har länkar nere i beskrivningen här. Eh, och även länk till om ni vill uppdatera ett blodprov. och stödja kanalen. Vill ni köpa mig en kaffe så har ni Swish och Kofi också nere i beskrivningen. Och till nästa gång så som vanligt, FLY. safe.